det här gick väl bra? Jo, jag tycker det. Ja, du fick bra mottagning här. Man känner sig så lite gungig. Ja. Men jag tyckte det var kul. Det gjorde jag också. Gick det bra? Ja, det tror jag också faktiskt. Och vi skönte vad du sa. Ja. Det ska du vite. Denne svensken din är tydlig och du är ju offensiv. Väldigt lätt att skönna allt du säger. Jag var, fick ju då höra av han som introducerade dig att du kommer till få massor av goda tips och råd om vad du ska göra. Hur du ska gå fram och bruka din festbrukssida. Och driften, han säger, många goda tips. Det kommer ju ända fler. Helt fantastiskt många goda tips. Är det någon som har något spörsmål till Ola medan vi sitter här? Som, disse svaren är ju gratis. Han kostar ju på ett tillmänt som vanligtvis. Jag? Ja. Amen. Ja, men. Ja, det är ju dyrt ju, men. Ja, ja, ja. Vi brukar också hjälpa till gratis så där i början. Ja. För att bli kompis liksom. Det är som, man ger gratis spelmarker, så sitter man fast. Så ni kan bara ringa och mejla mig och på Facebook-sidan. Men vi hade någon fråga här ju. Bak Fredrik där, hvis du gir den, så kan du ta med det på. Du sa att varje gång man postet så var den posten synlig för 70% av fansen. Var har du det talet därifrån? Var jag får det talet ifrån? Inne på Facebook Insight, som man kommer åt från, på ena sidan, på Facebook-sidan. Där finns alla sådana siffror. Så varje post du postar kan du se hur många av dina fans som har sett posten. Du kan se vara potentiella som har sett det, inte de som har sett det. Alltså de bedömer som att du har sett det, men alltså det är för att det syns på skärmen. Så att du, ja. Du har ju alltså, det är poäng i det, men. Ja, vad det är. Men det är som en tidningsannons. Det är lite som en tidningsannons. Man antar ju att har du visat annonser så har du sett det. Men det är inte garanterat att du har det rätt i. Ja, då är vi enig. Ja. Han från Bergen, han liker att. Ja, det gick så bra tills nu. Bergensar, ja, det blev vänner till slut. Fredrik? Jag lurer på, i Skandinavia så har vi en egen kultur som människor. Vi är kanske lite mer inneslutna och lite sånt kalla. Tror du det påverkar måten vi brukar sociala medier på? Kan man se någon skillnad på andra land som Amerika, hvor det är mer utadvända än det vi är i Skandinavia? Jo, men det tror jag. Men det är ingen skillnad där från Norge till Sverige. Och jag tror att det är enklare kanske i USA eller som du säger och andra länder. Men det är bara att titta på det vi har i Sverige och Norge. Vi vill ju dela med oss alltså. Så det kanske är lättare där, men det går också bra här tror jag. Bra. Fredrik, varsågod. Du som håller med räckverket, där är det. Ja, du kan hålla och stötta dig i räckverket, ja, akkurat. Okej, okay, så bra. Där är många händer. Ta er lite ljud också när du räcker på någon här, för det är mörkt där ute och jag får disse. Ta emot. Du tar emot. 1, 2, 3. Ja. Hej. Du har en sånn graf til at om hvorfor folk liker siden. Og så er det noe med kupongen selvfølgelig og tilbudet i midten der. Men jeg måtte være en amerikansk undersøkelse. Dette er trøndersk. Trøndersk. Jeg har også problem nu. Jeg har også problem. Ja, du tar deg litt svenska. Ja, litt stærlig. Ja. Det er en Harald Øya. Sakte. Ja, det var nok en amerikansk undersøkelse du hadde fremme her. Med, den her med hvem som gillar hvem. Ja, bare for man veldig rett gilla en. Ja. Page. Ja, og det er jo bare mye mer utpreget kupong- og tilbudskulturen i Skandinavia. Finns det noen tilsvarende tall for Skandinavia eller Sverige? Jeg får vaksa her lite. Så har vi sjanse på at vi skjønte valgt god gang. Nei, men forlåt, jeg forstod faktisk ikke. Nei, ikke okay. Det er skillnad på intelligens på svenska. Den her amerikanske undersøkningen som viser at så og så mange prosent gillar en page. För den åsikten. Detta är bra. Så tror du att tannene stämmer för Skandinavien också? Eller tror du att det är annat? Yes, jag förstår. Trøndersvensk, ja, jättebra. Det är ju bara en gissning givetvis, för jag har aldrig sett någon sån studie här, men jag skulle tro att det är ungefär detsamma. Då är det ingen kort som tör att se. Visst, ja. Är det någon här som tör att ställa frågor? Ja. På svensk. Silje. 1, 2, 3. Oj. Väldigt många Facebook-applikationer kräver att du ger från dig mycket personlig information. Vet du hur skeptisk folk generellt är till det? Ja.
Absolut. Till att börja med, när man gör en Facebook-applikation så kan man ju som admin se hur många som godkänner den här applikationen. Och det är när vi väljer att godkänna applikationen som vi ger ifrån oss informationen. Och då finns det i Facebook Insight för applikationer en siffra. Och det där beror på från kampanj till kampanj. Men i den här som vi gjorde med för gravida kvinnor, då var det 80%, vilket är det högsta jag sett då, men det är väldigt högt. 80% valde att ge sig ifrån sig informationen. Men det kan vara ner till nästan 10, alltså så lite som 10%. Det beror på hur mycket vill användaren ta del av det här. Och om du ger bort någonting gratis, det är konstigt, men vi älskar det som är gratis, då kommer talet upp. Om det bara är så något vanligt spel eller så, eller någon annan engagerande app, ja, då skulle jag gissa på mellan 30-45% ungefär. Bra. Har du haft det bra? Om jag har haft det bra? Ja, här. Det här var helt fantastiskt. Så bra. Vad gör vi imorgon? Vi gick i rummet så. Välkommen på Rörelsen första gången. Tusen tack på dig. Tack. Hej då.